man. Ja, men, hallå. Jag vill ha den här. Där ja. Ja men säg till Jonas då bort här. Fan. Jodda på helvete nu. Håll labben. Ja men jodda. Ja men Roger för helvete. Du kan ju inte stå och glo rätt. Vi spelar i Korpen som är den sämsta ligan som finns. Han alltså. Vi spelar i den sämsta divisionen. Vi ligger sist och du är sämst i laget. Fattar du hur dålig du är, Rogge? Nej, nej, nej. Såja. Det är bra. Den enda som pallar med micken, han är full. Det är Basse. Varför har ni inte tagit hand om lille Basse? Eftersom lille Basse har pissat på mattan. Jonas? Jag har inte hunnit. Jag har haft mycket att göra.